Ja, Gudrun Johannesson, presidenten på Island, finns där för att dela ut, som vi ser, dela ut medaljerna runt halsen. Hans son Duncan spelar i Stjärnens B15, pojka 15 i den klassen. Så han har varit här hela veckan och följt sin son och de övriga lagen och förstås alla lag och turneringen. Och ni ser Dennis Andersson där också, dela ut medaljerna. Och det är väl så småningom han som lämnar över pokalen till Vikingur. Ja, det kommer en tomhet för många efter en sån här vecka, oavsett hur det har gått. Men det kommer också ett nytt Gothia Cup, hoppas vi, nästa år. Om allting går härligt till med pandemier och allt annat tråkigheter. Och då ska vi väl hoppas att det kommer gå bra också. Och nya nationer och alla lag kommer tillbaka till Göteborg för de här festligheterna. Och då ska Stjärnen gå åt det där hållet, ja. Och vill in i omklädningsrummet. Tung förlust. För nu ska vinnaren upp. Ett lag då som tränas av Björn Bartemars. Och ett helt gäng på den där tränarlistan. Men det är spelarna där som hoppar upp, studsar upp på den där, på det där podiet. Och det var straffsparken som avgjorde. Hur säkra straffar som helst. Dennis Andersson, Gothia Cup-generalen med ryggen mot just nu. Vänder sig upp i mitten där. Och Gudni Johannesson, presidenten för Island också. Där, de båda. Och Johannesson delar ut medaljerna med Jocko Magnusson, den duktiga målvakten, längst ut, flankeras till höger. Kaptenen är ju Kettil Gudlaugur Augustsson med tröja nummer 60. Var är han någonstans? Han står där i mitten, ja. Och väntar på att lyfta den där pokalen i luften. Han har ännu inte fyllt 18 år, han gör det lite senare, men det här är ju en i år, i december, och det är med hans och hans lagkamrater största ögonblick såklart i karriären. Se vart den här karriären tar vägen, och för de andra spelarna också såklart. Det är intressant att följa, det finns ju några riktiga talanger, det har vi sett. Men det blev inte det här spelmässiga underhållningen. Och Dennis Andersson, Gothia Cup-generalen, delar ut för sista gången under alla sina 40 år ut den här trofén, den här pokalen, till Vikingur, Gothia Cup-mästare.